Ja, det är klart att visst primitivt skrock och övertro att det lever kvar. Särskilt i avlägsna och isolerade landsändan. Men då är det ofta en kombination av sinnessjukdom. Eller en kombination av sinnessjukdom och egendomliga vanföreställningar. Dr. Lam, han som är chef för skärmbildsbussen, han var inne hos mig innan de for. Och vet du vad han berättade? De har faktiskt hittat spår. Ja, du skrattar du. Men för att citera honom exakt. Vi har hittat spår på plåten av modern magi. Nej, men Leif, det låter ju för tokigt. Hedvig, hittar du vinet? Ja visst. Det var den otäcka historien i underhåll hos mig. Tack. Vad var det du berättade om Leif? Någonting om att det hade varit något onaturligt här nere omkring prästgården för några kvällar sedan. Det var någonting om någon lysande hand som kröp omkring alldeles av sig själv. Ha? Det var händelsevis ingen som var ute och promenera den där kvällen. Ska jag hjälpa dig? Kan inte få ni? Jo, Anna och jag var faktiskt ute och gick en natt för inte så länge sedan. Det var inte dagen efter sedan du var hos Leif, Anna lilla? Ja, jag vet inte. Ja, men tänk efter nu, Anna. Ett glas vatten och en våt handduk fort. Vatten, Anna.